Oh, attends. Oh. Clarence, tutan är bara löjlig. Från början så tutar det bara på roliga tillfällen. Men nu gör det hela tiden. Folk kanske gillar det nu. Men de kommer tröttna på det. Väldigt snabbt. Kan du sluta tuta? Det blir aldrig tråkigt. Det kommer bli ännu en fantastisk dag. Chokladmjölk och inlagd gurka. Och nu är ögonblicket vi alla väntat på. Vinnaren av dessa sjukdomar lotteri. Den stora vinsten av biljetter till Squirtys fuktiga bergsvattenpark är nummer 4584. Kom och hämta ditt pris nu, annars ger vi det till någon annan. Clarence, vi har ju väntat hela veckan på det här. Det var lite tur och kom igen, hörni. Försiktigt. Det var tutan! Det var tutan! Inte roligt. Och det är knappast något att göra med det vi talar om. Nej, gå bort. Jag har en tuta och jag vet hur man använder den. Vi vill bara hjälpa dig, Clarence. Lägg ner tutan. Varför tar den inte bara? Det är bara en tuta. Nej! Aldrig! Han klarar sig. Ja, just det. För att vi ska tvinga honom till det.